Välkomna till det här lunchseminariet som Astma- och allergiförbundet arrangerar. Kristina Ljunggren heter jag och jag är generalsekreterare på Astma- och allergiförbundet. Vi jobbar ju med astma, allergi och annan överkänslighet. Vi samlar människor som lever med de frågorna på ett eller annat sätt och vi har idag 16 000 medlemmar över hela landet och du får också jättegärna bli medlem om du inte redan är det. En av de frågor som vi jobbar med, det är ju doftöverkänslighet. Och det lyfter vi alltid den här veckan varje år, vecka 45, som är den parfymfria veckan. För vi har upplevt att kring den här frågan finns det fortfarande väldigt mycket okunskap och också stora utmaningar för de människor som lever med doftöverkänslighet. Och just idag, då har vi fokus på att gå tillbaka till jobbet. För vi vet ju alla nu att vi har tagit ett steg efter coronapandemin, den finns ju fortfarande såklart kvar, men vi går ju ändå in i ett nytt steg nu där många går tillbaka till sina arbetsplatser. Och då är det otroligt viktigt att tänka på hur man ska bete sig på jobbet så att alla kan vistas på jobbet på samma villkor. Och där är just doftöverkänslighet en stor fråga. Så idag ska vi få mer kunskap om vad doftöverkänslighet egentligen är. Vart ligger forskningen? Vad är det för behandlingar? Och vad har det med årets Nobelpris att göra? Men vi ska också få höra en berättelse från en person som själv lever med doftöverkänslighet. Hur ser vardagen ut? Vad är de stora utmaningarna? Och vad kan man praktiskt göra åt det så att det blir bättre? Sen kommer vi också få träffa Marie-Louise Luther som är vår intressepolitiska handläggare som jobbar med de här frågorna. Som kan ge tips till arbetsgivare för hur man kan skapa en mer tillgänglig arbetsplats för alla. Men jag sa att vi ska börja i forskningen och den vi ska börja med att lyssna på det är Eva Millqvist som är professor vid Sahlgrenska universitetssjukhuset i Göteborg och som är en av landets ledande experter på just den här frågan. Så Eva, du är varmt välkommen till oss. Vi är jätteglada att ha dig med och du ska få berätta för oss mer. Vad är egentligen doftöverkänslighet och hur ser forskningen ut? Hur ser behandlingarna ut? Så varmt välkommen Eva. Tack. Jag säger hej. Och välkomna till alla er som lyssnar och deltar under det här lunchseminariet. Vi ska prata om ett väldigt viktigt ämne idag, nämligen doftöverkänslighet. Och jag tror att ni som är med här nu, alla är särskilt intresserade. Jag ska köra en PowerPoint-presentation och jag har fått stränga tillsägelser att hålla tiden, så det ska vi absolut göra, men ni har möjlighet efteråt att komma med lite frågor. Nu ska jag dela skärmen här. Nej. Här har vi den. Så. Nu tror jag att ni ser min presentation här, ja. Och doftöverkänslighet, vad är det för egentligen för någonting? Och vem är det som drabbas? Och är det här en verklig åkomma? Eller är det bara någonting som är lite pjoskigt eller som man inbillar sig? Vi ska försöka göra en djupdykning i detta. Det fungerar lite sådär lagom bra här. Vänta lite, här har vi några pilar som jag kan trycka på. Så ja. Nu tror jag att vi har fått kläm på det här. Vi vet genom en stor studie som vi gjorde för ett tiotal år sedan att det är drygt 6% av den vuxna svenska befolkningen som har påtagliga besvär av vanliga dofter. Sånt som vi stöter på varje dag i vår omgivning. Parfym, målarfärg, cigaretter. Eva, vänta lite igen. Eva, vi ser inte din presentation faktiskt. Oj då, men jag har ju delat. Jaha, vänta lite. Om vi gör ett försök till. Och sen då kan jag passa på också att säga att det går jättebra att skriva frågor i chatten under tiden som Eva pratar. Så ska vi försöka ta dem under seminariet och hinner vi inte det, då är det så himla bra så att Eva kommer stanna kvar en halvtimme och chatta med alla som vill det, även efter seminariet. Så att det vi inte hinner besvara under seminariet, det tar vi efter seminariet. Så var gärna aktiva, skriv kommentarer, skriv frågor och så delar vi kunskaper och erfarenheter.
Och då har vi igång din presentation. Perfekt. Perfekt. Ja, bra. Huvudsaken är att det fungerar till slut. Jo, vi ska tala om doftöverkänslighet och hur vanligt det är. 70% är kvinnor, 6% av den vuxna svenska befolkningen. Tonåringar har inte så uttalade besvär, det är bara 1%, och det kanske bidrar till den här stora användningen av doftande ämnen som tonåringar har. Doftöverkänslighet yttrar sig på en mängd olika sätt. Det finns en stark koppling till hosta och kronisk hosta, som jag har ägnat stor del av min forskning åt de senaste åren. Och när det gäller sån hosta så är det upp till 10% av den vuxna befolkningen som är drabbade av vanliga besvär. Man anser att hosta är kroniskt om den pågått dagligen mer än 2 månader. Och hosta är faktiskt den vanligaste orsaken i västvärlden för att söka läkarvård. Och jag kommer att tala lite mer om detta om en stund. Vad är då sensorisk hyperreaktivitet, som är förkortat till SOR? Det är en sjukdom som kännetecknas av känslighet för doftande ämnen, kemiska substanser. Och det är egentligen allting, men det är inte bara konstgjorda substanser, utan det kan vara starkt doftande blommor som liljor och vissa sorter av hyacinter till exempel. Sensorisk hyperreaktivitet kännetecknas av hosta och andra luftvägsbesvär, men även ögonen kan vara känsliga för dofter och kemiska ämnen. Vi har ett test som vi använder på Sahlgrenska, kapsaicintest. Och där ser vi att patienter med sensorisk hyperreaktivitet har en förhöjd retbarhet. Deras hostreflexen är onormalt känslig. Hosta utlöses väldigt lätt hos patienter med sensorisk hyperreaktivitet. SOR, det är en organisk sjukdom, och ops att jag trycker på detta nu, att det är en organisk sjukdom, det är inte något psykiskt eller inbillat. Och sjukdomen är relaterad till smärta och känslighet. Det finns mekanismer som hänger ihop här, och det har med årets Nobelpris att göra, som jag ska visa en bild på så småningom. Patienter med SOR har problem både från övre och nedre luftvägar. Övre luftvägar är dominerande hos vissa och nedre hos andra. Det är snuva, nästäppa, allmän irritation i näsan. Också en ögonproblematik som jag nämnde. Det förekommer också ofta allmän symptom som huvudvärk och illamående. Att man känner sig allmänt sjuk när man blivit utsatt för ett doftande ämne. Det är ett mycket vanligt problem som jag beskrivit förut, och det har en stor social påverkan. Särskilt nu under coronaepidemin har det ju varit dramatiskt. Om man går ut och sätter sig på bussen och börjar hosta, folk flyr och blir allmänt irriterade. Det åtföljs av trötthet i många fall. Ett ofta försummat symptom vid kronisk hosta är urininkontinens hos kvinnor. Man har helt enkelt hostat slut på de muskler som reglerar urintömning. Och slutligen så vet vi genom flera studier att patienter med sensorisk hyperreaktivitet har en försämrad livskvalitet. Det här är inte bara patientens sjukdom, utan det är också omgivningens sjukdom, familjens sjukdom. Vi har talat om detta, ja, den här bilden har vi nog gått igenom.
Nej, nu har pilarna går åt fel håll för mig. Här har vi utlösande faktorer för sensorisk hyperreaktivitet. Det är det klassiska, doftande eller irriterande ämnen i miljön. Blomdofter, parfymer, hårspray, rengöringsmedel, sköljmedel till exempel i tvättstugor och som sätter sig fast med lukten i kläder är en klassisk triggerfaktor. Även ansträngning i kyla kan utlösa besvär och det gör det lite förvirrande eftersom ansträngning i kyla är en klassisk utlösande faktor vid astma. Så här gäller det att reda ut begreppen och hålla tungan rätt i munnen. Sen undrar man naturligtvis, varför får just jag det här? Vad är det som har satt igång det här för mig? Och idag vet vi inte det. Man kan känna sig väldigt övertygad själv om att det här startade när jag arbetade i en kemikaliefabrik, ett parfymeri, hos en frisörsalong. Men det finns inte vetenskapliga belägg för hur de här mekanismerna är. Men vi kommer säkert veta mycket mer om 10 år. Och det här är ju en väldigt viktig fråga. Om man då har besvären koncentrerade till de nedre luftvägarna och kanske då inte bara med hosta och slem, utan man upplever också ett tryck över bröstet, svårt att få luft, att man inte kan andas, då blir man naturligtvis väldigt rädd. Andningen är ju så central funktion för oss och för livet överhuvudtaget. Vad jag kan säga är att om man har uteslutet astma och astmatisk påverkan så brukar aldrig de här reaktionerna från nedre luftvägarna ge allvarliga konsekvenser. Man brukar inte ramla ner och få andningsstopp eller svimma, utan för det allra mesta så går det här bra och man försöker behålla sitt lugn, även om jag förstår att det inte är lätt. Men att man snabbt byter miljö, man lämnar den här miljön som har utlöst reaktionen. Man kanske av en sjukgymnast i bästa fall har fått lära sig en viss andningsteknik och det kan vara till stor hjälp. Men det är självklart att man kan ha både astma och SOR och då gäller det ju att kunna skilja på det. Har man astma så ska man naturligtvis ha sin astmamedicin tillgänglig att ta vid behov. Vad det gäller är ju att informera omgivningen om besvären, planera och undvika. Och det är inte så roligt, men de allra flesta tycker jag är väldigt duktiga på det här. Klarar att hantera sin situation, vet om att där kan jag vara och där kan jag inte vara. Och ja, och livet fungerar för de allra flesta. Men det är en svår uppgift och något som man måste ägna tid åt och ta på allvar. Den här bilden kanske en del av er har sett förut. Jag vill illustrera skillnaden mellan en astmatisk reaktion och en reaktion vid SOR. Här har vi ett luftrör. Det här svarta är luften som ska in här i luftröret och som då är livsviktig funktion. Vid astma som kännetecknas av en motorisk hyperreaktivitet så krymper det här lufthålet. Ni ser det svarta är mycket mindre än här. Och då får man svårt att få luft. Det blir pip i bröstet och det kan då bli en allvarlig reaktion. Däremot vid sensorisk hyperreaktivitet så kan det kännas fruktansvärt besvärligt och göra ont. Och man upplever att man inte får luft. Men
för det allra, allra mesta så får man luft. Det finns tillräckligt med luft för andningen. Ja, vad beror det här nu då på? Vi vet idag att sensorisk hyperreaktivitet och kronisk hosta utan säker, inom citationstecken, vanlig förklaring som en infektion eller någon allvarlig lungsjukdom beror på en överkänslighet av sensoriska nerver i luftvägarna. De är för känsliga nerverna helt enkelt. På sensoriska nerver finns det något som heter TRP-kanaler. Det är signalmottagare eller receptorer. Och de är uppreglerade. Och det hänger ihop med årets Nobelpris. Kännedomen om de här kanalerna. Är det här någonting som går över, kan man fråga sig. Vi har gjort en långtidsstudie. Vi följde 18 patienter med SOR i 8 år. Och det visar sig att det här är inget tillstånd som går över i brådrasket. En del hade blivit pensionerade, men 50% hade återkommande sjukskrivning. 56% hade varit tvungna att byta arbete på grund av sina besvär. Alla rapporterade en kraftig påverkan på livskvaliteten. Så sammanfattningsvis, så efter 5 år då vi hade ett större antal parametrar, så hade patienterna oförändrade besvär och oförändrad förhöjd känslighet av capsaicin. Vad blir nu diagnosen? Det är en intressant fråga. Ofta så efterfrågar Försäkringskassan detta, Arbetsförmedlingen, arbetsgivaren. Och det finns inget riktigt diagnosnummer som är väldigt viktigt, en så kallad ICD-10-kod. Utan det här blir en symptomdiagnos i journalen och något av de här numren brukar man hamna med. R068, 59 eller 57. Men jag kan säga att i samarbete med bland annat Svensk förening för allergologi och Svensk lungmedicinsk förening så arbetar vi på en skrivelse till Socialstyrelsen. Vi har varit på dem förut, men nu ska vi göra det igen. Med att få fram ett godkänt diagnosnummer. Diagnosen kan ju ofta också felaktigt sättas som astma, KOL, allergi. Och även någonting som kallas för multiple chemical sensitivity. Och som går in i vartannat när det gäller SOR. Det här multiple chemical sensitivity eller MCS är inte någon godkänd diagnos i Sverige och det är ett begrepp som används framförallt i USA. Egentligen ska då flera organsystem vara påverkade och man ansåg i alla fall tidigare att man skulle hitta ett identifierat skadetillfälle. Men symptomen är ju mycket lika SOR och kronisk hosta och det går inte riktigt att skilja de här diagnoserna från vartannat. Om vi nu tar och tittar på hosta som då har en stark koppling till sensorisk hyperreaktivitet och vanliga orsaker är naturligtvis förkylning, lunginflammation. Tuberkulos är någonting som lite grann kommer tillbaka i Sverige idag tyvärr. Rökning naturligtvis och då finns det stark koppling till KOL, kronisk obstruktiv lungsjukdom och lungcancer. Och det är naturligtvis mycket allvarliga tillstånd. Hosta kan också vara första tecknet på astma eller allergi.
Det kan finnas vid hjärtsjukdom. Men sen har vi den här stora gruppen där man inte hittar någon säker förklaring och som ofta är kopplad till icke-allergisk överkänslighet och sensorisk hyperreaktivitet. Det finns mycket hostmedicin att köpa, men det finns väldigt lite bevis för att någon hostmedicin egentligen hjälper. Varje år säljs hostmedicin för många, många miljoner. Men om det egentligen har någon nytta är väldigt tveksamt. Och nu till en fråga som jag tror väldigt många är intresserade av. Finns det någon behandling för det här att inte tåla dofter? Kan man vänja bort doftöverkänsligheten och hostretbarheten genom att få någon form av kognitiv beteendeterapi, KBT? Jag vet att vissa grupper har varit inne på den tanken. Men jag har inte sett något resultat att det skulle vara lönande så att säga för individen eller någon annan med att försöka vänja sig genom att man utsätts för till exempel parfym. Men ja, inte vad jag vet så går det att vänja sig av med det här. Däremot hoppas vi att man kan nedreglera hosta och symptom från dofter med chili i koncentrerad form. Det är ämnet capsaicin. Och vi använder det i en stor studie som vi håller på med just nu. Och vi har gjort en förstudie som vi hade, där vi hade goda resultat. Sen pågår det väldigt mycket forskning från olika läkemedelsföretag där man riktar sig mot receptorer med blockerare. Och det är stora studier som görs och jag tror att det kommer att ge delvis hjälp. Jag tror inte att, än så länge i alla fall, att de här blockerarna kommer att bota SHR eller kronisk hosta. Men jag tror att det kommer att finnas kombinationsmöjligheter, behandlingsmöjligheter på olika sätt som kan ge en god hjälp. Ja, för att nu tala lite extra om capsaicin, ett ämne som ligger mig väldigt varmt om hjärtat och som vi använder i den här studien jag nämnde, så är det den heta ingrediensen i spansk peppar, i chilipeppar. Och det finns naturligt förekommande i ett stort antal pepparfrukter. Det är en omfattande familj växter det här. Det är välkänt som hostframkallande vid inhalation. Om man andas in löst capsaicin så hostar man. Om man kommer upp tillräckligt i koncentration. Det är luktfritt. Det stimulerar de sensoriska nerverna. Och när man då får i sig capsaicin så sker en frisättning av olika signalsubstanser som kallas för neuropeptider med ett finare ord. Ja, och det här projektet med capsaicin, det är någonting som vi då kör på Sahlgrenska just nu. Vi vet att vi kronisk hosta och sensorisk hyperreaktivitet är känsligheten för inhalerat capsaicin uppreglerat. Och man har sett i biopsistudier att det finns ökat uttryck av en viss sorts receptorer. De heter TRPV1, men även kallas för capsaicinreceptorer. Och det här är lite komplicerat och man kan undra, om man nu inte tål capsaicin, varför ska man äta capsaicin? Men vi tror att capsaicin som man får i sig via, i väldigt koncentrerad form via kapslar, pulver som man sväljer, tömmer ut såna här signalsubstanser
och gör att symptom och hostreflex blir svagare, nedregleras helt enkelt. Man kan lättare förstå det, tycker jag, om man tänker på det här att man kan vänja sig vid att äta stark mat. Kanske har ni sett hur man i Mexiko till exempel tar tävlingar när det gäller att äta chilifrukter, och man äter ju i en omfattning som vore helt omöjligt för oss. Det är också så att kronisk hosta är mindre förekommande i länder där man äter mycket starkt kryddad mat. Det finns capsaicinkräm och capsaicinplåster för smärtbehandling, och det är ju ett samband där. Ja, här är bara en snabb bild från vår pilotstudie som visar att efter behandling så minskar symptom. Vi ska inte gå in på några siffror. Man blir inte besvärsfri, men de flesta blev betydligt bättre. Ja. Nu ska vi se här. Ja. Ja, vi hoppas ju att vi med den här studien ska kunna hitta någonting som kan finnas för allmänt bruk. Det är en naturlig produkt och den är framodlad helt ekologiskt med kontrollerad substans, och det är kontrollerad tillverkning. Och behandlingen som vi nu kör i vår studie är enligt särskilda protokoll som följer Läkemedelsverkets regler, och det är en otroligt komplicerad process alltihop har varit, men vi är glada att vi är så långt komna som vi är. Nu fick vi ju som så många andra göra ett coronauppehåll, och då var vi mitt inne i studien, och det var traumatiskt, det måste jag säga, fast jag vet man ska inte klaga, för det är många som har blivit drabbade på så många olika sätt. Men vi gör en ny start nu i oktober och hoppas att allt ska flyta på bra under nästa år, och så att vi kan bli klara med de praktiska försöken. Nu till covid-19, bara nämna några ord om att vi inte vet någonting egentligen om covid-19 har någon inverkan på doftöverkänslighet. Det finns andra tillstånd som kan försämra luktsinnet, och det kan vara ett problem om man är doftöverkänslig. Det här vet vi inte heller någonting om. Kommer tillstånd med kronisk hosta, doftöverkänslighet, att öka i förloppet av covid-19? Det vet vi inte heller. Det börjar komma studier som visar att vid så kallad long covid så är det vanligt med kronisk hosta. Att hostan sitter kvar, men kanske att man inte fokuserat så mycket på hosta just eftersom man upplever att andra symptom är värre. Men i en stor studie så hostade 29% av patienter som har haft covid fortfarande efter flera månader. Och här ser vi en jättestor metaanalys där man sammanställt över 15 000 studier. Och trötthet och andnöd var de vanligaste symptomen, men hosta låg högt uppe också. Och det här, vi vet inte, utvecklas någon doftöverkänslighet? Jag har inte sett någon studie på det eller någon rapport, men vi kommer säkert att veta mer om ett par år. Slutligen då, årets Nobelpris. Jag blev jätteglad när David Julius fick Nobelpriset. Han var den som han upptäckte ju inte capsaicinreceptorn, men man kan säga att han var en upptäcktsresande som hittade ett nytt land, och det har gett en stor förståelse för hosta, hostreflex, doftöverkänslighet, även för smärta och smärtreflex. Det är ju det som man oftast pratar om idag. Ja, sammanfattningsvis, doftöverkänslighet är ett
mycket spännande, intressant ämne. Och ja, vi följer framtiden med stort intresse. Nu tror jag att jag har hållit tiden. Så att nu slutar jag min föredragning här. Tack Eva, du har hållit tiden helt perfekt. Och stort tack för ett väldigt bra föredrag, eller en väldigt bra föredragning. Och vi har fått in flera frågor faktiskt under tiden du har pratat. Så vi ska ta lite tittarfrågor som Marie-Louise ska läsa upp från chatten. Ja, då ska vi se här. Vi har fått in en fråga som heter så här. Kan stress vara en utlösande faktor till att få SHR? Är jag med? Får jag fråga? Ja, du är med. Du är med. Ja, fint. Min uppfattning är så här att stress påverkar nästan alla tillstånd som man har. Så, har man migrän så kan det utlösas av stress. Och har man doftöverkänslighet och kronisk hosta så kan det förvärras av stress. Men ja, har man magkatarr eller magsår, ja, nästan alla kroppsliga symptom kan förvärras av stress. Det är min uppfattning. Men det är inte samma sak som att det i grunden är något psykiskt. Just det. Vänta, kan du bara sluta dela skärm så får vi se dig i helbild. Ja, det är det jag... Nu ska vi se. Du har slutat personen, men fortfarande är skärmen delad. Så... Ja, jag ser ingenting här egentligen. Vi ska se om vi kan... Ja. Stopp skärm, vänta här. Nu så. Nu! Perfekt. Nu. Det är bra. Mm. Ska vi se. Hade någon mer fråga om det? Vi hinner ta någon mer. Ska absolut. Vi se här. Jo, det var, ska vi se. Jag ska hålla micken samtidigt här. Kan du hålla den lite? Ska vi se här, vad försvann allting på. Nu ska vi kolla igen. Jag tror att jag tittar på den här. Det var någon fråga här, ska vi se om Ersonet. Ska vi se nedanför. Finns det några studier om användning av Ersonet om förbättringar? Jag inte riktigt vetenskapliga studier vad jag känner till när det gäller doftöverkänslighet och Ersonet. Jag vet naturligtvis vad det är och jag vet att det finns patienter som säger att det är bra och att det har hjälpt dem. Men vetenskapligt tror jag inte det är belagt. Vad är Ersonet? Ja, precis. Du kanske kan förklara vad Ersonet är, Eva, för de som inte vet det. En form av luftrening. Man har en apparat hemma och som ska rena luften. Och jag vill inte säga att den inte är bra, för jag har ingen egen erfarenhet eller vetenskaplig erfarenhet av den, men ja, det kvarstår att studera. Jag tror att man brukar ge den till dem med svår astma, en slags luftdusch. Ja. Så att det är nog mer för dem som har svår astma kanske. Ja, men jag vet att det finns en professor som heter Per Gustafsson som har arbetat mycket med Ersonet, och det har just varit för svår astma. Men sen vet jag ju att den tanken har väckts hos patienter med SHR att det kanske är någonting för mig också. Men i grunden används den för svår astma. Hinner jag en fråga till? Kanske? Ja, vi tar en till fråga från chatten. Vad är skillnaden mellan SHR och MCS? Är det någon som undrar? Ja, det är det att det finns inga riktigt tydliga gränser här. Men om man tittar på ursprungligen på MCS så var det ett begrepp som instiftades i USA. Och där sa man då att det dels skulle finnas ett identifierat skadetillfälle, att man alltså skulle vara utsatt för något skadligt ämne. Och sen skulle det vara fler organsystem inblandade, inte bara nedre luftvägar utan både övre och nedre och ögon och allmäntillstånd, huvudvärk och så vidare. Så att det sensorisk hyperreaktivitet
kan ju bara drabba övre luftvägar eller nedre luftvägar, och vi har inte detta med identifierbart skadetillfälle. Och då är det, då ska man ju komma ihåg att i USA så är det här med skadetillfällen väldigt viktigt. Det är mycket fråga om ersättningar och pengar där. Att om man kan visa att man har blivit skadad så väntar stora ersättningsbelopp. Och det har varit mycket, mycket diskussioner om det här. Och det har tyvärr blivit så att det blivit nästan en låsning bland läkare i USA. Att man vill inte höra talas om det här, för då kommer det här med ja, hur blev skadetillfället och vilka anspråk kan man ställa. Det är min tolkning. Ja, jag ser om vi hinner en sista här. Som handlar, en undrar här om det finns någon koppling till smärtbromsen i hjärnan som kan bli skadad vid långvarig smärta. Och hon upplevt här att det blivit värre efter diagnos med kronisk smärta. Är det någonting du känner igen? Det här är ju väldigt komplexa och svåra relationer. Och visst, det kan säkert finnas mekanismer centralt, alltså hjärnan, som har med doftöverkänsligheten och hostan att göra. Och att även regleringen centralt ifrån kan bli skadad. Men jag har ju mest varit fokuserad på perifera, alltså mekanismer längre ut i luftvägarna. Men det kan säkert finnas inslag centralt också. Tack Eva för dessa svar. Och du kommer ju stanna kvar och du följer ju seminariet. Och sen kommer du stanna kvar och chatta ett tag efteråt. Så att fortsätt att skicka frågor till Eva i chatten, så kommer de förhoppningsvis få svar idag, lite senare utav Eva. Och annars så försöker vi fånga upp det vid annat tillfälle. Men stort, stort tack till dig Eva. Ja, tack ska ni ha för att ni lyssnade. Och nu sätter jag mig på mute. Ja, gör det. Och lyssna istället. Ja, toppen. Och då ska jag få sällskap av en annan person, nämligen Anders Brodin. Varmt välkommen Anders. Tack. Du ska få en mikrofon här också. Varmt välkommen. Tack. Du lever ju med doftöverkänslighet. Ja. Ja. Kan du berätta lite om din egen historia? Hur länge har du gjort det? Drygt 10 år är det. Ja. Hur började alltihop? Det började med att jag blev otroligt trött och liksom, ja, utslagen mer eller mindre när jag kom hem efter jobbet. Och sen så började jag fundera på vad det berodde på. Och så fram till att det var när jag satt i möten i små mötesrum med en människa som var otroligt parfymerad med säkert 10 olika typer av liksom, ja, krämer och sköljmedel och allt sånt där. Så började det. Och vad gjorde du då när du fick span på att det var kanske det här? Kontaktade du vården då? Ja, jag gick både till företagsläkaren och vårdcentralen, men det var liksom inte någon som kunde något om det egentligen, som jag upplevde i alla fall. Mm. Eller som förstod liksom vad jag hade drabbats av. Så att då började jag googla. Mm. Och på den vägen kom jag i kontakt med en kvinna som heter Solveig Engberg, som väl också jobbar för Astma Allergiförbundet, tror jag. Som hjälpte mig mycket. Och sen till slut så gjorde jag en egen remiss till Sahlgrenska. Och jag gick igenom de där testerna som hon och Eva nämnde här. Jag läste också, hon hade någon avhandling eller någon publikation som hette In the Air Beware. Som har väldigt, alltså jag är en sån som ofta vill förstå vad jag drabbas av, för att jag bara funkar så. Så då hade jag liksom varit på jobbet i ett år ungefär och det funkade liksom inte, och jag blev otroligt dålig och jag blev sämre och sämre. På vilket sätt blev du? Alltså jag blev inte så mycket som det som hon beskrev här. Nej, jag har inget problem med luftvägarna, men jag fick massa konstiga symptom. Som jag fick som brännande smärta på huden, på låren, som det låter, och sen under ögonen. Och stickningar och ont i huvudet. Men framförallt så blev mitt allmänt tillstånd, alltså jag blev otroligt dålig och trög. Alltså hjärnan funkar inte. Det var som, jag vet inte, det är svårt att beskriva. Jag brukar försöka liksom få folk att förstå det som att man får en rätt jobbig influensa. Alltså man blir urslag och man fungerar inte. Jag funkar inte. Men när jag fick en diagnos kunde jag ju be arbetsgivaren om parfymfritt, då förstod de ju allvaret i det. Och de ville väl liksom inte heller vara ett företag som struntade i
sina anställdas handikapp eller sjukdomar. Så att, nej, visst, då blev det, de köpte in luftrenare också, inga sådana här som hon pratade om här, utan några som jag har hemma också som är jättebra, för de har någon inbyggd sensor som reagerar. Så om jag har någon tillställning och det kommer någon som luktar, då säger maskinen till, för då börjar den gå på högvarv. Mm, mm, så den är min kanariefågel liksom. Mm. Hur blev det någon skillnad då när du fick den här hjälpen? Och du kunde börja säga till att arbetsgivaren kunde börja ta? Ja, om jag inte är i en miljö med dofter så blir inte jag sjuk. Det är så? Mm, ja, så den skillnaden blev det, att jag fick möjligheten att vara frisk istället. Sen så funkar det ju inte alltid, utan jag jobbade liksom med sälj och marknadsföring och träffade mycket människor, så ibland träffar man ju någon som... Sen har jag liksom fått lära mig saker, precis som Eva sa, att det här funkar inte. Om jag reser har jag alltid med mig en mask. Om jag reser, ska bo utomlands, då har jag med mig egna lakan till exempel. Så man får ju liksom bara förbereda sig. Hitta sina strategier. Ja. Om du träffar en person som är väldigt parfymerad, hur länge efteråt kan du vara dålig då? Ja, en vecka. Mm. Eller mer. Mm. Ja. Men nu för tiden om jag träffar någon, nu när jag har lärt mig att stå upp för mig själv, det är inte alltid så lätt heller. Man vill inte vara till besvär och sådär. Så om jag hamnar så nu, då går jag därifrån. Liksom. Mm. Jag stannar inte. Men det gjorde jag länge. Så liksom offrade jag, kan säga, mitt välmående bara för att inte vara en jobbig typ. Mm. Ja. Mm, mm. Jag förstår. Och du sa ju att din arbetsgivare gick in då och tog ändå ansvar för frågan när du hade fått din diagnos. Ja. Kan du berätta lite, vad gjorde arbetsgivaren rent konkret? Nej, det blev liksom parfymfritt på hela kontoret. De köpte ingen luftrenare, de sa till folk som skulle komma på besök och de satte upp liksom, information vid entrén. Och informerade inför konferenser och sådär när många samlas om det också. Så de var otroligt bra. Mm. När de förstod att det liksom var på riktigt. Mm. Men det är ju så här i Sverige att vi är ju så expertfixerade, tycker jag i alla fall. Så man måste ha ett intyg från en läkare som säger att så här är det. Mm. Men det är bara att skaffa det. Om man inte får hjälp så kan man faktiskt skriva en egen remiss. Och det finns mall, du kan googla på det på internet. Okej, okej. Ja. Den är lika giltig som om en läkare skriver. Men annars, vad är ditt tips? Det är säkert många som sitter och tittar på det här och som lever med frågan och som kanske inte har pratat med sin arbetsgivare på det sättet. Det måste man göra annars. Vad är ditt tips? Hur ska man gå tillväga rent konkret? Jag tycker man ska skaffa en diagnos. Ja. Så att det inte blir man själv som blir den där jobbiga typen. Just det. För man blir ju lite jobbig för man mår så himla dåligt. Och samtidigt kanske det är svårt liksom att stå upp för sig själv och liksom vara jobbig gentemot sina arbetskamrater eller vad det nu är. Som alla har sina personliga dofter. Det är liksom, det är någon slags förknippat med någon slags personlighet. För vissa människor också luktar på ett visst sätt. Mm. Så att man ska ju låta någon annan göra det. Och då är det väl bra att en läkare gör det. Mm. Och sen går man bara till personalavdelningen. Eller HR heter det nu för tiden. Just det. Med den informationen. Sen får ju de agera. Och gör de inte det, då får man ju kontakta Arbetsmiljöverket eller någonting. Mm. Som får hjälpa till. Mm. För att det är ju liksom, jag tror att det är till och med lagstiftat. Att har man liksom ett handikapp eller sjukdom så har arbetsgivaren liksom, helt enkelt kravet på sig och om det går att ordna det. Mm. När vi byggde ett callcenter, kommer jag ihåg, på Prips, så hade vi liksom två kontor en trappa upp. Då var vi tvungna att ha en hiss dit om någon skulle vara rullstolsbunden som skulle bli anställd. Så att, det är liksom, man måste stå upp för sig själv. Men sen tror jag man ska undvika också att bli sjukdomen eller identifiera den för mycket med den och känna att man är ett offer. Och bara liksom klaga. Hur gör man det? Hur undviker man att hamna där? Det är ju ett beslut man fattar helt enkelt. Mm. Att man bestämmer sig för att jag ska inte låta det här liksom styra mitt liv för mycket. Och då måste jag vara tydlig mot dem jag ska träffa och be om hänsyn. Och får man inte det, då får man helt enkelt undvika de människorna. Mm. Ja. Och inte vara arg eller du vet, bitter. Eller känner sig som att samhället är emot den. För folk, det är som allt annat. Det går ju inte att förstå hur någon reagerar på olika saker. Mm. Sådär. Jag menar, innan jag fick det här så hade jag ingen aning om hur otroligt dålig man kan bli. Så att man, stå upp för sig själv. Liksom,
skaffa de underlag som behövs för att, som hjälper en, och skaffa en mask när du reser. Låt inte liksom den här sjukdomen liksom, göra det till en hemmasittare. Har du några fler såna här konkreta bra tips? Förutom att ta med eget lakan när du reser, införskaffa en bra mask. Har du andra bra konkreta tips som du kan dela med dig utav? Nej, men var liksom tydlig med, exempelvis då på jobbet när de tog bort parfymen, då var det ju många, eller en del, det var inte så många faktiskt, men några som kände sig liksom, ja, vet inte om de kände sig kritiserade, alltså de kände någonting som inte var bra i alla fall. Men då gjorde jag precis som Eva, då gjorde jag en PowerPoint, och så jobbade ju vi med PowerPoint. Mm. Och så gjorde jag en personlig presentation och alla på kontoret samlades. Mm. Och då fick jag en helt annan förståelse. Mm. Så jag tror man ska vara öppen med hur det är faktiskt. Och hur enkelt det egentligen är på ett sätt att undvika det. Sen finns det ju vissa miljöer som man kanske, ja, men om det finns en galleria som är liksom doftsatt, då går man ju inte dit. Mm. Man kan ju liksom inte bara gå dit och vara skitförbannad för att de har gjort som de har gjort. Det kan ju inte påverka. Mm. Jag bodde på ett hotell i Barcelona en gång, och då hade de en sån doftsättare i entrén, men den kopplade jag ur. Och sen när de kopplade i den igen, då ställde jag den utanför, sen tog de bort den. Så man kan ju liksom, man kan ju vara lite... Man kan hitta lite olika strategier, ja, i olika sammanhang. Ja. Men du tar upp en poäng här med att det kanske grundar sig också till viss del i okunskap helt enkelt. Ja, ja. Det är klart att inte, alltså det här känner man ju inte till. Nu blir det ju liksom en viss uppmärksamhet tack vare er, och det är ju otroligt bra. Men det är klart inte folk tänker på det, eftersom jag vet inte hur många produkter en genomsnittsmänniska har idag som är, alla är parfymerade i princip. Och så kanske du har 40, 50, 100 produkter i liksom badrummet som du har på dig kanske 7, 8, 10 av varje gång. Så det är klart ingen tänker på att nu sätter jag på mig något så 6% av alla människor inte kan träffa mig. Liksom. Man vet ju inte det. Och sen kan det väl vara vissa skiter väl i det, liksom, eller struntar i det. För dem är det viktigare att få vara de vill vara än att ta hänsyn till någon annan. Men de får man ju liksom bara undvika. Mm. Bara kort då, du har ju levt med frågan i 10 år. Har du sett någon utveckling under de här 10 åren? Alltså, har det blivit lättare eller svårare, tycker du, att leva som? Jag tycker det är mindre dofter nu än vad det var för 10 år sedan. Generellt i samhället. Faktiskt. Men det kan ju också bero på att jag nu liksom sedan många år alltid är i miljöer som är doftfria. Så att jag känner ju inte, alltså ju mer triggad man blir, eller i alla fall jag blir, desto känsligare blir jag. Och desto mer känner jag dofter. Mm. När jag var som värst reagerade jag till och med på liksom spånplattor i nya garderober. Och då är det ju inte parfymer, utan det är nog, alltså, olika typer av kemikalier i. Som jag, från början när jag fick det här, var det en kvinna som berättade om att hon var så. Då liksom skrattade jag nästan lite för mig själv. Så, haha, så dålig kommer jag aldrig bli. Men det blev jag. Men nu så funkar jag liksom, det är inget problem för mig att vara på så här kontor som jag är nu till exempel. Ja, men stort tack, Anders. Har du något sista du vill skicka med till de som tittar nu här? Ta hand om dig själv. För det kommer ingen annan göra. Man får stå upp för sig själv, man får liksom kriga för sig själv. Man får se till att få, alltså, om du inte får hjälp så liksom skapa dig hjälp. Eller jag kan hjälpa dem. Om någon vill ha hjälp kan jag hjälpa dem. Just det, jättebra tips. Jag kan ju också lägga till ett annat litet tips, och det är ju faktiskt då att bli medlem i Astma Allergiförbundet. Vi har ju ett särskilt nätverk för personer som lever med doftöverkänslighet. Så där kan man ju också lära känna fler i samma situation och få tips och råd. Så det är också ett konkret exempel till. Men tusen tack för att du kom hit idag, Anders. Ja. Jättevärdefullt. Ja, men tack för att jag fick komma. Stort tack. Då ska vi byta plats på dig, Marie-Louise Luther, som vi ska välkomna. Välkommen, Marie-Louise. Hej, tack så mycket. Ja, och du satt ju och läste chattfrågorna, du har ju följt det här. Ja, det här är ett stort engagemang, eller? Ja, men det är en del som har frågor, och det är ganska många som deltar. Det är roligt att det trillar in fler och fler här. Och hoppas att det kanske kan nå oss i efterhand också, som inte kunde vara med. För du har ju jobbat på Astma Allergiförbundet ganska länge, och bland annat med den här frågan.
Ja, alltså, dofter och parfymer är ju väldigt, det är vanligt bekymmer. Även om inte alla har den här diagnosen som jag hörde som Anders berättade om SHR, så kanske man ändå känner av doftöverkänslighet och reagerar ändå och inte mår bra av dofter. Så att det finns ju vissa, det är ungefär en tredjedel av befolkningen tror jag som faktiskt upplever det. Och du som får mycket frågor från medlemmar och så, vad skulle du säga, vad är den vanligaste frågan du får inom det här området? Ja, men det är nog det här med arbetsplatsen. Alltså man har bekymmer på sin arbetsplats. Det är ett vanligt problem. Mm. Och man vet inte riktigt hur man ska tackla det och hur man ska få den här förståelsen hos både kollegor och kanske sin arbetsgivare. Och vad är dina tips då? Om man vänder sig till dig med den frågan. Ja, men precis. Vi har tagit fram några tips om parfymfritt på jobbet som ligger på vår webbplats nu. Så man kan gärna gå in och kika där. Men jag ska dra dem lite kort här. Mm. Och det första är ju att man kan tänka på att ta fram en policy. Förhoppningsvis så kan man göra det tillsammans med arbetsgivaren och mellan arbetstagarna, kanske fackförbund eller om man har en arbetsmiljöombud, så kan de vara med. Och i den här policyn då så är det bra att ta med både det här med att tänka på att de anställda och de som vistas på arbetsplatsen inte ska ha parfym på sig eller parfymprodukter, men också att man upphandlar städmedel och tvål och så som är parfymfri. Så att det bör man tänka på där. Och att förankra policyn också och kommunicera den regelbundet, för det kan ju börja ny personal, till exempel en vikarie eller någon annan nyanställd, så att kanske regelbundet på APT-träffar eller så en gång i halvåret eller något. Just det, jättebra. Har du något annat du brukar tipsa om också? Ja, det finns ju några tips. Vi har ju lite dekaler och affischer och de finns i våran webbshop, så de kan man ladda ner där och i vissa fall skriva ut eller beställa. Och sätta upp då på lite så här synliga platser, kanske som jag hörde vid entrén till exempel, eller på något annat så här, i köket eller pantryt på arbetsplatsen kanske, eller något sånt där. Och ett annat viktigt tips är det här med att tänk på att välja parfymfri alternativ. Mm. För det finns väldigt mycket bra produkter idag. Och vi har en märkning som heter Asthma Allergy Nordic. Mm. Och det är en nordisk märkning som har mycket olika bra produkter, både när det gäller tvättmedel, hygienprodukter och annat, och tvål och sådär. Och då är den som en garant för att det här är en bra produkt? Ja, de är ju testade och granskade av experter. Och, så att det ska ju vara bra produkter som är både oparfumerade och inte innehåller allergiframkallande ämnen då, i någon större mängd. Så att det är någonting man kan göra. Och där finns också på vår webbplats med information om vilka som vi har. Och vilket ansvar har då arbetsgivarna för den här frågan och för en tillgänglig arbetsplats? Ja, vi hörde lite, Anders nämnde här, det finns faktiskt, arbetsmiljölagen är ju en ganska allmänt hållen lag, det är ju en ramlag, så den tar inte upp detaljer kring det här med doftöverkänslighet, men generellt sett så är ju den för att förebygga ohälsa hos anställda, och där har ju arbetsgivaren ett ansvar. Man ska anpassa arbetsplatsen till människors olika förutsättningar, det kan vara fysiskt, psykiskt, i mesta möjliga mån helt enkelt, och man ska också samverka mellan arbetsgivaren och arbetstagarna för att hitta lösningar. Man ska vidta de åtgärder som behövs och ja, försöka förebygga helt enkelt ohälsa. Så att information är väl en sån sak som man kan göra, och där kan man faktiskt ta hjälp av en föreskrift som finns, som är ett systematiskt arbetsmiljöarbete. Mm. För den kan man använda då, det här med att ta fram rutiner och information, och som den här policyn till exempel, och ge regelbunden information och sen följa upp hur fungerar det här. Och försöka få sina, ja, och också sprida kunskap som vi hörde Anders nämnde där, om vad det här är för någonting. Så då kan man ju få den här förståelsen förhoppningsvis och följa upp, både undersöka, liksom se att, ja, vilka risker finns det på den här arbetsplatsen, och sen följa upp det. Just det, jättebra. Har du något sista medskick som du vill göra till tittarna? Ja, nej, men det är väl att informera på ett sätt som gör att människor tar till sig informationen. Mm. Och det är kanske inte så lätt om man känner sig kränkt. Men som vi hörde Anders säga, så tror jag det är jätteviktigt att ge informationen på ett sätt som gör att man får förståelse, alltså sprida kunskap och berätta hur svårt sjuk man blir och så vidare. Istället för att bli arg. Jag tror att det fungerar inte. Bra, jättebra tips. Med det så avrunda den här sändningen. Det går fortsatt att chatta. Som sagt, Eva kommer finnas här. Marie-Louise kommer också vara aktiv i chatten en halvtimme efter vi avslutar det här. Så där kan man ställa fler frågor, komma med kommentarer eller inspel. Och sen vill jag också tipsa om att besöka vår hemsida, astmaoallergiforbundet.se. Där har vi många tips, de som Marie-Louise nämnde. Men det finns också mer att läsa på om frågan, och det finns också information om det senaste forskningsläget, det Eva berättade om. Där finns det också forskningsnyheter inom området, särskilt den här veckan då vi lyfter just de här frågorna.
Så med det så vill vi tacka så jättemycket. Stort tack till Eva, stort tack till Anders och stort tack till dig Marie-Louise för att ni tagit er tiden att komma hit och delta idag. Och tack till alla som har tittat och alla som har engagerat sig i chatten. Tillsammans fortsätter vi lyfta frågan och göra samhället mer tillgängligt.